with the rhythm, like the waves and the beating of the heart. My yarns run through my fingers day and night, and in between all the things that are called life. Just one more row, and one more, and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities to talk about life in general, and knitting in particular. Through the work of our hands, our thoughts, feelings, and dreams are manifested, and we make use of the valuable knowledge that has been passed down through generations. Let's make the world softer and warmer together, one stitch at a time. A warm welcome to Sofia's Tales podcast. My name is Sofia Karlsson, and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till, och ett till, och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Genom händernas arbete manifesteras våra tankar, känslor och drömmar, och vi förvaltar den värdefulla kunskap som ärvts vidare genom generationerna. Låt oss tillsammans göra världen mjukare och varmare, en maska i taget. Jag heter Sofia Karlsson och jag önskar dig varmt välkommen till Sofias Tales podcast. Hej! Välkommen till ett nytt avsnitt av Sofias Tales podcast. Nu var det väldigt länge sedan jag spelade in en episod av Sofias Tales podcast. Men idag är jag äntligen här i skogen med er och spelar in en ny episod. I dagens avsnitt så tänker jag berätta lite varför det har dröjt så länge och vad det är jag har arbetat med under tiden, vad jag jobbar med just nu. Och så ska jag också visa er det fina överkastet som jag håller på att virka tillsammans med min svärmor som jag har visat lite tidigare. Det håller på att monteras ihop nu och det växer sakta men säkert och blir så fint. Men anledningen att jag inte har spelat in någon podd på länge är ju för att jag har arbetat så mycket med min bok som kommer ut på LB förlag den 18 september nu i höst på svenska. Den heter Stickning, en värmande kärlekshistoria. Det var min förläggare som kom med förslaget på den här titeln och hon frågade om jag ville göra den här boken. Och jag tycker att det var en sån fin titel och kände att hon hade fångat där vad jag ofta vill förmedla. Hur stickningen kan vara mer än bara stickning. Hur stickningen faktiskt kan förändra livet och världen i stort och smått. Hur de här mjuka garntrådarna faktiskt kan binda oss samman och hur det mjuka ullgarnet kan bryta barriärer och bygga broar mellan människor, mellan generationer, mellan kulturer och så. Så att i den här boken finns det drygt 20 mönster på plagg att sticka. Vantar, sockor, sjalar, mössor och några tröjor och en kofta. Bland annat den här koftan då som jag har på mig. Men förutom de här stickmönstren där några är gamla mönster som jag har gett ut tidigare men lite omarbetade och en hel del är helt nya mönster. Förutom mönstren så är det även en del recept på goda saker som kan vara trevliga att bjuda på när man sitter och stickar tillsammans med någon eller för sig själv.
Ja, jag höll ju på att berätta om min bok och förutom de här sakerna så innehåller den även en hel del reflekterande texter och mina tankar om stickningen och livet och hur det vävs samman. Bland annat så skriver jag lite om min pilgrimsvandring och jämför pilgrimsvandringen med stickningen. På det viset att det är långsamhetens lov på något sätt. Det finns inga omvägar, det finns inga genvägar. Man måste sticka varje maska, man måste gå varje steg för att nå sitt mål eller för att sticka färdigt sitt plagg. Och varje litet steg, varje liten maska är liten men ack så viktig för helheten. Det tycker jag är en fin tanke. Och jag skriver bland annat om det i boken och varje steg, varje maska kan ju också bära på våra böner och varma tankar och förhoppningar. Så skriver jag även om olika möten med människor och över kulturer och generationer och sånt. Och hur vi alla är en liten del också i stickningens historia. Hur det har funnits de som har stickat före oss och det kommer att finnas de som stickar efter oss. Och vi är en liten länk i den här kedjan. Och vi kan välja att ge den här skatten som det är att kunna ett hantverk, att behärska ett hantverk kan vi ge vidare. Vi kan välja att ge den vidare till någon annan. Det är så fint tycker jag också. Och någon har vi fått den av. Många har vi ju lärt oss av kanske någon mormor eller mamma eller så som jag har gjort. Men man kan ju också ha lärt sig genom YouTube eller på någon kurs eller genom en bok som man har lånat på biblioteket. Det finns många sätt att lära sig på men oavsett om det är genom kanske någon YouTube-film eller bok eller så är det ju någon människa som ligger bakom det som har stickat före och som förmedlar sin kunskap och sitt hantverk på något sätt. Och det tycker jag är också en väldigt fin tanke med det här lilla i det stora. Så ja, det blir spännande att boken ska komma i september. Jag har jobbat så mycket med den så länge. Det är roligt och pirrigt men också lite läskigt. Jag hoppas att ni är många som ska inspireras och tycka om den här boken. Stickning, en värmande kärlekshistoria. Som jag kommer åka runt och prata om boken i höst lite här och där. Bland annat så kommer jag ju att finnas på bokmässan i Göteborg och jag kommer även att delta på syfestivalen i Älvsjö. Det blir roligt och det är många spännande saker under hösten att se fram emot. I den här boken så finns en del av mina gamla mönster men många nya. Och till exempel mitt första mönster var en socka som då hette Längtan till Gotland. Den är nu med i boken och heter Längtan. Jag har uppdaterat den och stickat lite nya sockor och så. Och sen har jag då gjort en kofta med samma mönster av gamla traditionella gotländska rosor och bladrankor. Och de här ränderna som jag även har på sockan. Och koftan heter alltså också Längtan och finns med i min bok. Jag hoppas så innerligt att boken kommer att översättas till flera andra språk. Det är något som mitt förlag hjälper mig att jobba på. Men jag lovar att jag kommer att berätta när jag har tydligare besked om det. Men ja, det är en stark förhoppning. Men än så länge så är det på svenska den kommer ut i september. Och den här koftan, Längtan, finns med i boken som sagt. Bland annat den här blåa med som jag har på mig och den här gråa varianten. Här ser man de här fina tygbanden som man kan sy på för att dölja klippkanterna. Den här koftan stickas uppifrån och ner på en rund sticka och sen klipper man upp den här framme och stickar knappkanterna. Så håller jag på att sticka en
med röda ränder också som jag tänker att jag ska ha på mig mycket i höst för att växla med den här blåa. Det känns varmt och härligt med de här röda ränderna. Mina provstickare har stickat den här koftan i så många olika härliga färgkombinationer som jag ser fram emot att få se i verkligheten i höst när jag förhoppningsvis kan träffa flera av de här underbara provstickarna. Och det ska bli spännande att se alla nya varianter som kommer att dyka upp under hösten, för det finns ju så många olika härliga färgkombinationer att sticka i. Själv har jag använt Rauma finull till den här, men man kan självklart använda andra garner också. I boken så finns det som sagt många nya mönster, men även några gamla. Ett nytt mönster i boken är en vante. Jag vill inte visa så många, men det är svårt att hålla mig, så lite vill jag ändå att ni ska få kika på här som en liten tjuvkik. Det här är en vante som kommer att vara med i boken som heter Tradition. Och det är 3 färger på den här vanten och lettiska flätor och olika på insidan och utsidan. Det är en tumkil. Här har jag stickat den i 2 olika kombinationer men av samma färger. Det är 3 färger och jag märker att jag ofta tycker om att använda 3 färger. Nu när boken har blivit klar så är det också så typiskt mig, märker jag att jag har virkat ganska mycket. Dels på det här överkastet som jag kommer att visa er lite senare, som jag jobbar på tillsammans med min svärmor. Men också, det är jag som syr ihop det och hon har virkat de flesta rutorna. Jag har virkat en hel del rutor också, men hon har gjort de flesta och jag syr ihop, vilket tar ganska lång tid också. Men sen så, jag vet inte, men virka blir så lustfyllt och opretentiöst för mig. Att bara ta upp lite garn och virknål och sitta och jobba med lite sådär av lust. Och apropå det här med 3 färger, att jag tycker ofta det är fint att kombinera 3 färger, så är virka ett utmärkt sätt att prova olika färgkombinationer, tycker jag. Jag gjorde ju en filt som jag kallar för fastefilten förra året, som jag har visat här i podden. Jag kan visa den här också så att ni får se hur den ser ut. Den använder jag ofta som färgkarta för mig själv, för att, som färgprover, för att alltså jag kan lägga olika rutor in till varandra, vika ihop filten lite så här och testa vilka färger tycker jag är fina tillsammans. Och de här 3 färgerna har jag sett i den filten, och jag har också suttit och lekt med de sista dagarna här när jag har virkat små rutor. Här har jag sytt ihop 9 rutor. Jag har så lyxigt så att jag har kunnat sitta och lyssna när min man har läst Sagan om ringen för mig. Vi läser ofta högt för varandra. Jag har alltid tyckt så mycket om högläsning, och när vi träffades så var en av de första sakerna han sa till mig, inte en av de första, men första dagarna så var det så här: vad jag tycker om högläsning, det skulle vara så fint att få läsa för dig. Och jag blev alldeles överlycklig, för jag har alltid tyckt om att läsa högt för andra. Men nu vi läser för varandra. Och sista dagarna har han läst ganska mycket i Sagan om ringen för mig, och då har jag suttit och virkat på de här små lapparna. Bara sådär, det bara kom. Jag hade ingen liksom riktig tanke, men det är de här prickarna gör mig väldigt glad. Och så märkte jag att det är samma färger som i de här vantarna. Jag har lagt till en liten röd prick här också, för jag vet inte riktigt vad det här ska bli. Jag som sagt började bara av ett infall, men jag tror att det kanske ska bli en väska. Att jag gör en till lika stor och sen virkar runt här och handtag och kanske fodrar den med något tyg. Vi får se vad som händer. Jag ska hålla er uppdaterade på den här lilla lustfyllda virkningen. Men förutom det så har jag faktiskt fått en massa kreativt flow. Så att jag har dels tagit tag i att börja filma podd igen här, som känns jätteroligt. För det har jag verkligen inte haft tid med när jag har jobbat så hårt med boken de sista månaderna. Men jag har också börjat göra nya mönster att släppa på Ravelry. Och först ut kommer att vara en socka. Det är den här. En prickig socka som också är 3 färger. Och som jag
kallar för dot, dot, dot. Prick, prick, prick. Jag tycker prickar är ett sånt glatt mönster. Precis virkade, stickade, vad helst ni vill. Men prickar tycker jag är ett härligt mönster. Och de här sockorna har jag stickat i flera färgkombinationer. Men det är lite klurigt när man ska ha 3 färger och de ska kombineras på varandra så här. Man får testa lite med hur kontrasten funkar och så. Nu tänker jag att jag ska ge er ett litet inslag med fler bilder på den här sockan. Och även på filten som jag berättade om, eller överkastet som jag håller på och virkar tillsammans med min svärmor. Och sen kommer jag tillbaka och ger lite boktips och pratar om lite andra saker. Om du vill så är du varmt välkommen att följa mig på patreon.com/sofiastales. Där kan du välja att stötta mitt kreativa arbete med valfritt belopp per månad. Och jag är verkligen evigt tacksam till alla ni som har valt att göra det här. Och det är det som gör det möjligt för mig att lägga så mycket tid på saker som den här podden till exempel. Och nu har det ju varit en lång tid när jag inte haft tid att podda. På grund av att jag har arbetat med boken. Och då måste jag säga att jag är extra tacksam till alla er som har funnits kvar på Patreon och hjälpt till under den tiden. För det är väldigt svårt att få det att gå runt annars. Men jag har, fast jag inte har hunnit lägga ut så mycket poddar, så har jag ändå hela tiden haft kontakt med alla mina patrons. Där det är det forumet som jag har fokuserat på, att lägga ut veckobrev eller små behind the scenes filmer under arbetet med boken. Lite recept ibland och tips och tricks och sånt. Och nu känner jag redan hur roligt det är att fortsätta det arbetet och utveckla min Patreon-sida. Så det är ju såklart helt frivilligt, men jag är oerhört tacksam för alla er som väljer att stötta mig via Patreon. Tusen tack för det. Prickar är så lekfulla och spralliga. Med en prickig socka på foten blir steget lättare och gladare. Sockan dot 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 är stickad uppifrån och ner med en istickshäl. En så kallad afterthought heel på engelska. Den stickas i 3 färger men bara med 2 i taget. De lekfulla prickarna och färgerna kan kombineras på olika vis på de båda sockorna om så önskas. Och mönstret passar fint till restgarner. Tillsammans med min svärmor håller jag på att virka ett överkast i Sandnes duo. Det är så milda och härliga färger och de passar så fint ihop. Det är verkligen roligt att se hur överkastet växer fram och jag uppskattar att ha ett gemensamt projekt med min svärmor. För mina patrons på patreon.com/sofiastales har jag gjort en tutorial där jag visar hur de här rutorna virkas. Jag tänkte komma med några boktips. Det som har varit skönt nu när jag har lämnat in manuset till boken jag har arbetat med så länge är att jag har haft tid att läsa lite mer. Så jag håller på med flera böcker på samma gång. Precis som jag ofta håller på med många stickningar på samma gång, många handarbeten. Så tycker jag om att ha olika böcker. Jag har en i vardagsrummet, en bredvid sängen och sådär. Och någon eller några som jag och min man läser högt för varandra också. Så att böcker kan man ju känna för lite olika i olika situationer och sådär, olika tider på dagen, precis som med stickningar. Jag gissar att jag inte är ensam om det. Att man kan känna igen sig i det kanske.
Sen finns det ju de som alltid läser en bok i taget från början till slut, eller stickar en stickning från början till slut innan man börjar på nästa. Men det är fint att vi är olika, tänker jag. Och jag har som sagt ofta både flera stickningar och flera böcker på gång. Det har varit så sedan jag var liten. Några boktips som jag tänkte komma med idag är bland annat Charlotte Stones bok med härliga färgsprakande sockmönster. Den har jag visat förra sommaren när Madeleine var hos oss och hon höll på att sticka ett par sockor ur den boken med kaffekoppar. Jag får sån lust att sticka de här svansockorna, det har jag fått sedan boken kom, och flera av de andra. Det finns så många fina mönster i den här boken. Och Charlotte kommer också med en ny sockbok under hösten. Jag tror den kommer ut i november som en fortsättning på den här. Och hon är en väldigt god vän till mig. Och vi pratar ofta, och det är fint att ha kollegor på olika ställen i världen, men att man kan nå varandra och kännas väldigt nära fast man inte bor på samma plats. Så det är ett boktips. Och ett annat boktips är den här fantastiska. Den boken har jag haft ett tag och jag tycker så mycket om den. Svenska broderier av Karin Holmberg. Som jag sa så virkar jag mycket när jag blir ledig, eller vad man ska säga, och jag brukar också brodera. Jag tycker det är roligt med många olika former av textilt hantverk. Sen tröttnar jag aldrig på något av dem, men stickningen är det som jag gör mest. Men då och då så känner jag för att brodera. Och just nu håller jag på med ett väldigt spännande broderiprojekt där jag tillsammans med en kvinna från Afghanistan tar fram broderier till köket, inspirerade av broderier både från Sverige och från Afghanistan. Så vi har tagit med oss bilder och fysiska broderier och visat varandra från våra olika länder och kulturer. Och så har vi tillsammans enats om vad vi ska brodera på: en handduk och ett förkläde och grytlappar. Det känns som ett väldigt spännande projekt. Där broderiet kommer till hand. Så då hade jag med den här boken som vi tittade i också. Så därför låg den framme nu, och så kände jag att jag ville visa den för er också. Men det finns så mycket fina broderier i den här boken. Och den är full av fantastiska bilder. Ett rikt... en rik bok. Mycket fina bilder och broderier. Så den är ett tips från mig. Där man kan hitta väldigt mycket inspiration och färg- och broderiglädje. Svenska broderier, en maffig bok verkligen. Sen har jag ett helt annat boktips, och det är en bok som C.S. Lewis har skrivit. Han har ju skrivit böckerna om Narnia och Lejonet Aslan och barnen. Jag tror att för den breda allmänheten är han mest känd för Narnia-böckerna. Men han har ju skrivit väldigt många filosofiska och teologiska böcker också. Bland annat en som heter Mere Christianity på engelska, den kom ut på 40-talet. Den heter Kan man vara kristen på svenska. C.S. Lewis var ateist väldigt många år, och sen satt han i sin ensamhet och tänkte väldigt mycket. Han var akademiker på Magdalen College i Oxford i England, och där resonerade han sig fram logiskt till att han inte kunde vara något annat än kristen. Och det är så intressant att läsa den här boken. Jag har läst den många gånger förut och jag har pratat om den tidigare för länge sedan i ett avsnitt som inte ligger kvar längre på YouTube. Men jag tycker om att läsa om den då och då. Nu var det ganska många år sedan. Nu läser jag den tillsammans med min man, för det här är en väldigt tät bok. Så den gör sig bäst i att läsas i små doser och sen gärna ha någon att reflektera tillsammans med runt de här texterna, för att den är väldigt tät som sagt. Men han är så logisk i sitt resonemang, och det är så intressant att läsa hur en fullblodsateist kommer till tro på det sätt som han gör. Och han
vill också verkligen tala för enhet och samarbete och tillsammans, så inte splittring utan tvärtom. Han pratar bland annat om att vi människor inbyggt i oss, inristat i vår själ, något som han kallar för morallagen. Och det är ju inte någonting som vi har lärt oss av föräldrar eller lärare eller genom någon bok, utan det har vi i själen. Alla människor vet hur vi borde handla i vissa situationer. Till exempel när vi möter en människa så vet vi att det är trevligare, att det liksom är mera gott att hälsa på den människan än att slå till den. Hur vet vi det? Eller vi går förbi någon som håller på att drunkna och vi vet att det är lite farligt att hjälpa den här personen och vi har bråttom någonstans, så att det bästa för oss, om vi bara tänker på det, är att bara gå förbi. Men vi vet alla, vare sig vilket val vi sen gör, så vet vi alla att det är bättre och mer gott att hjälpa den här personen som håller på att drunkna. Om det inte fanns någon inbyggd moral om tankar om gott och ont och rätt och fel i oss, så skulle det inte spela någon roll vilket vi gjorde. Om vi slog till någon, eller om vi hälsade, eller om vi hjälpte någon som var i nöd, eller om vi bara gick förbi. Det skulle vi inte spela någon roll då, för att det var värt lika mycket. Sådana resonemang är det mycket i den här boken, och så det är en bok som jag varmt vill rekommendera. Mere Christianity på engelska, eller Kan man vara kristen på svenska. Han skrev det först som föredrag som han framförde i radio på 40-talet i England. Men sen sammanställdes det och blev den här boken istället då. Ja, den tycker jag det är intressant att den fortfarande håller så bra. Att den verkligen är värd att läsa fortfarande idag. Det var mina boktips för idag. Nu ska jag fortsätta sticka på min prickiga socka här. Jag vill ha det här blåa paret färdigt snart. Så att det är inte så att jag har slutat sticka och bara virkar och broderar, utan jag stickar för fullt också. Men jag blandar lite, precis som jag blandar böcker och genrer. Det gäller böcker också. Så skriv gärna i kommentarerna här nedan om du har några boktips som du tycker är värdefulla att dela med dig av. Jag tror att vi är många som tycker om att sticka, som också tycker om att läsa. Det svåra är att göra båda delarna samtidigt. Ljudböcker är ju ett alternativ, men jag tycker att det är lite svårt. Ibland känns det härligt. Jag tycker idén är så bra, men jag vill gärna läsa i böckerna själv på riktigt. Så att jag får växla lite mellan att sticka och att läsa. Eller så får jag lyssna när min man läser för mig. För det kan jag också verkligen varmt rekommendera, att läsa högt för varandra om man har någon i sin närhet som skulle uppskatta det. Så är det verkligen en fin sak att göra tillsammans. Ett stort, varmt tack till Yll och Tyll, den fantastiska garnbutiken i Uppsala
som också finns som webbutik på yllotyll.com. Åh, vad jag älskar att komma till Yllotyll. Det är som en godisbutik för oss som gillar garn. Här finns mängder av garner, inspiration och hjälpsam och kunnig personal. Kika in nästa gång du är i Uppsala eller gå till yllotyll.com vet jag.